Men det är på mitt så här lilla testkonto. För det är sant, det är nice när man går så här live och sånt. Du har live på YouTube, så kan du livestreama så här privat. Så att då ser du ifall det laggar och samtidigt som att ingen kan se. Ja, men det här blir också bra. Det kan bli jävligt snabbt också. Jag kör min edit course. Har du en egen edit course? Nej, jag ska köra en edit. Och snälla säg att det är för att jag har tabbat ut. För det har frusit sig. Oh no. Men hoppas att det bara är för att tabba ut. Jag kör min edit course. Har du en egen edit course? Nej, jag tror det laggar punkset. Jag vet inte hur man ska fixa det. Vad fan vad ni skulle ladda. Satan, Leif. Va, okej. Alltså, tänk på Leifs känslor. Ja. Så testa, ta exakt dina settings på Streamlabs då. Om du vill. Om du fucking fröser. Nej, när du laddar ner Streamlabs kommer det automatiskt poppa upp ifall du vill ha. Det är så här. Men det kommer inte upp mig. Jag testar.